Det är tisdag och vecka men Börslunch har min son inte höstlov. Idag ska vi fokusera på småbolagens rapporter. och Är det cykliskt eller defensivt som gäller? Ja, eller båda kanske. Varmt välkommen till Börslunch. Och med mig för att upplysa oss alla har jag då Christoffer Anemarkt på Ålandsbanken. Varmt välkommen. Kul att vara här. Du har ju varit på turné. som jag har förstått det. Eh, kan du kort bara berätta hur de svenska småbolagen verkar må? För kolla siffrorna siffrorna ser det lite sådär ut. Ja, men eh, Verkligen. Vi har rest mycket och träffat mycket bolag. som alltid på Men eh, det, det beror lite på sektor och slutmarknad skulle jag säga. och eh, vad man har sin geografiska slutmarknad. också. Eh, Tyskland, som vi vet, det är ju ganska deppigt där. Eh, vi ser ju PMI från, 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 från tyska industrin. Eh, det är ju verkligen... Eh, Svagt på sina håll, samtidigt som det finns ljusglimtar, eh, och den här Energiomställningen är ju fortsatt eh, pågående mm. eh, så det finns ju ändå mycket investeringar som, som, som drivs där. Vi kanske har en annan cykel, kanske lite mer publika pengar som, som styr. Eh, men det är klart att det är svagt eh, på sina håll. Mm. Eh, och, eh, Framtidstron är vi stukade i många fall. också. Vi har fått en hel del rapporter idag som ändå verkar mottas ganska positivt. Och vi kommer att diskutera några under programmet men jag tänkte att vi skulle kolla först på Dagens rörelser. Ska vi se om vi kan få upp det här. Några tankar? Ska... Alltså storytell, du har ett itab, tub Alimak. ser du hyfsat positivt tycker jag. Absolut. I alla fall, Vi äger ju Hansa och Loomis, så det, mm. det är ju kul idag. Eh, och Sen så är det ganska stora reaktioner som det har varit den här rapportsäsongen. Börsen älskar ju att eh, förstora upp... Eh. Dramakorv. Ja, ja men absolut. Eh, särskilt i, i lite mindre bolag där kanske analystäckningen är begränsad eller i många fall kanske helt eh, saknas. Eh, så så gäller det gäller att ha koll på mm, det, är väsentliga. Mm. För det blir ofta en funktion av jämförelsetal och vilken bas man jämför mot. Därför brukar jag jämföra liksom rullande 12 månader, alltså rullande 24 och 36 månader. Då får man mer de långa trenderna. Mm. och då är, enskilda kvartalet är inte så mycket dramatik, då. Mm. Och särskilt inte om man har ett investeringsperspektiv på 3–5 år utan Titta mer på var i pucken på väg, för annars blir det ju risken att man fastnar i bruset och försöker jaga de här kurserna upp och ner. Och det, tror jag är väldigt, det finns någon som är bättre på det än vad vi är, så jag tror man ska vara försiktig. Med det. Precis som långsiktiga ägare, inte kortsiktiga börsrapporterjagare. Nej, men särskilt i småbolag också, för det kan ju vara så att den positionen som du vill ha, där måste du ju kanske bygga när det finns volym. Eh, och, och liksom titta framåt hela tiden. Så, eh, och det är väl det som har varit liksom en nackdel när man kommer in i, i bolag som har ett under 10 miljarder. Många institutionella investerare har satt det som gräns. Att man, man tittar inte på under 10 miljarder och då lämnar de här, de här bolagen sitt egna öde. Mm. Det blir lite djungeltrumma och lite eh, djungelslag i orderboken. Och, det ena med det fjärde och så ska det stångas liksom, eh, privatsparare med eh, sensationsjournalistik. eller vad det kan vara. Eh, och, och då är det viktigt att ha en egen analys och hålla huvudet kallt. För att, eh, som sagt, man köper ju en småbolagsprodukt för att man tror på framtiden. Och, eh, det, det är verkligen så man ska tänka också när man tittar på småbolagsklustret. Tycker det låter hyfsat positivt. Dock en, ett annat bolag som nog inte haft det så positivt på börsen idag är det finska kraft och energilösningsbolaget Wärtsilä Ver, som rapporterar en omsättning i linje med konsensus. och Resultatet kommer in faktiskt något bättre, eh, men det verkar vara engångseffekter som ligger i Marknadens mottagande är, ja. eh, marknadsmottagande är minst sagt inte glatt. som vi såg här som var bolaget ner 14 sist jag kollade eh, vilket gissningsvis beror på orderingången som kommer in sämre än väntat med Energy Storage-segmentet som missar konsensus med 71 eh, Vi har även då finska UPM som kommer in i linje med tidigare kommunicerade vinstvarning. Upp svagt idag. Eh, Orkla stiger 5 på en rapport som överträffar förväntningarna med några procent. Eh, man menar att man ser ljuspunkter vad gäller konsumenten. Köpkraften blir bättre. Dock ligger en nedskrivning på 657 miljoner NOK som gör att man hamnar 20 under på rapporterat resultat. Eh, några tankar om de nordiska rapporterna? Har vi fått in idag? Nej, men, om vi börjar med Wärtsilä, det är ju alltid så. Finland är Finland. Eh, <laughs> Det finns mycket profitvarningar som har kommit från finska bolagen. och Det känns ju nästan som att det har varit lite sportad att koppla ut det där. Men det är också en funktion av att man ger prognoser. Ja. Man har det som tradition. och det är klart att I en nedcykel som blir det jobbigt då när man ska revidera ner mot budget. och allt Vad det. tycker du om prognoser generellt? Jag gillar ju egentligen prognoser. Men det är klart att det skapar en dramatik som, som, som kanske inte behöver finnas där. och Lite mer sans och balans ju varit positivt. Och sen så är det Problemet i den finska marknaden skulle jag säga. Det är att internationella investerare har ju eh, haft eh, begränsade framgångar där och kapitalflöden har varit mm. strypta. Alltså. Så det har, varit liksom, det har inte riktigt finnits, funnits någon eh, köpare i marknaden för att absorbera det här. För, så, så Reaktionerna blir väldigt kraftfulla. Mm. Um, vi har exempelvis Valmet i portföljen som har, kom först med en positiv vinstvarning under sommaren, och sen kom med en negativ. <laughs> Samt som Man tog mm. den största ordern någonsin. C25 uh, ser ju väldigt bra ut, men då ska man handla det på kortsiktig liksom kvartalsbingo. Uh, vi flyttar fokus från det mm. väsentliga. vad är bolaget på väg? Vilken transformation har man gjort? Och hur ser strategin ut? Och det är samma sak med Orion Pharma som kom faktiskt nu klockan 11 också som vi har ett stort har elva. Eh, väldigt intressant läkemedelsbolag i Finland. Det finns inte jättemånga. läkemedelsbolag i Finland Men, eh, men där har man verkligen en stabil portfölj. och så har så man det bästa prostatacancerläkemedlet i världen, som heter Nubeca. Eh, och så har man en IC Healer som växer också bra. Men så blir fokus på väldigt kortsiktigt på att man investerar mycket i R&D och annat som ändå är för att säkerställa fortsatt framväxt i pipeline. Så jag tycker att det, ja, det blir lite olyckligt på, på sina håll. Men sen så tycker jag också så här, om man tar med sig någonting från Världsälj, att det, man får titta på orderingången också. Mm. För det är ju, om du slår på sales och du slår på, på, på vinst så, så, så är det någonting som mm. inte faller investerarsmaken. De kanske en gång. Precis. Marknaden är framåtblickande, så att det känns var, att, man, ja, precis, att man har ganska mycket fokus på det. Ett annat bolag som rapporterat idag, men då med en ganska hyfsat bra orderingång verkar ju vara Engcon, bolaget som till, tillverkar tiltrotatorer. Många svåra ord på raken. där. Jag tänker att Vi först ska ta en bild på vad tiltrotatorer vill du förklara för oss eller ska jag ta ja, men jag tror du är nog lite mer hemma på det här. Ja, jag älskar ordet bara för att det är så himla svårt och därför älskar jag även produkterna. Mm. det är ju då i slutet av en på en grävmaskin så är ju en arm och där i slutet så sitter ju oftast då en tiltrotat Rotator, i alla fall om man befinner sig i Norden där det har en penetrationsgrad på ungefär 90 eh, Aktien är upp kraftigt idag. Eh, jag frågade Christer Brungen om den starka utvecklingen i är framförallt Europa och vilka länder som ligger bakom den starka utvecklingen. Det är egentligen alla marknader vi, vi är på. Då. Vi, vi är i UK, Frankrike Benelux och, och Tyskland, eh, med egna... I egen bemanning. Då. Och all, alla de marknaderna går bra. där Tyskland kanske och Frankrike sticker ut allra mest, då, men, men alla går bra. UK som har tack vare brexit faktiskt börjat tagit av mycket mer. Det är brist på billig arbetskraft. och, och såna saker så Det har gjort att de tittar på ny teknik istället. Där så det, det är väldigt positivt. Jag passade även på att fråga om svagheten i USA. Låt oss se vad Christer sa. där. Marknaden är ju svag. Och de är ju typ ett år efter Europa. egentligen, då, där Det vi ser nu är ju att grävmaskins går ner kraftigt. Och det beror mycket på att återförsäljarledet ledet i USA har ju väldigt mycket grävmaskiner som de, de inte får ut. Det är en, det är en, allting är i vänteläge nu, i väntan på valet. Det är höga räntor. Är lite liknande som, sagt, som det var i Europa. Ja, det verkar som att Europa ligger före USA i det här medan vi ser på annat håll att Europa är ganska svagt. Några tankar om det Christer säger? här? Nej, men det kanske ligger, ligger någonting i det. Eh, och kon deras eh, tilltro är ju också eh, riktade en del mot bostadsbyggande, eh, just eh, liksom urbana eh, gräv och så. Men alltså, det, här finns ju ändå, det här är ju också kanske en funktion av att jämförelsetalerna är väldigt enkla här för att man hade ett tufft eh, 23, så, så då jämför vi med. Så, så det kanske inte är så mycket dramatik i det här egentligen. Men, eh, det blir onekligen dramatik på börsen, och det ser ju fantastiskt ut när man gör den. de här år över år jämförelserna som vi var inne på tidigare, som kanske blir ja, eh. Det låter inte som ett bolag som du äger. Nej, alltså värderingen är ju onekligen eh, hög. här mm. eh, och Jag tycker att, eh, att en produktbolag liksom med Atlas Copco-värdering... Eh, USA var ju det som skulle vara caset i det här. också, mm. så att, att det är mjukt där det är ju en annan femma. Och Sen har vi Epiroc som har förvärvat en liknande lösning eh, som man ska eh, satsa hårt på mm. eh, som en, nkn och har det utmålats sig Vi får väl se om, om det finns någon teknik i det här och om man kan faktiskt skydda sin position. Men det, ökad konkurrens är aldrig bra. Det vet vi. Det, ja, det Ibland som man frågar bolagen själva så blir de ju väldigt glada av ökad konkurrens, för att det utmanar dem. Men, ja. Eller för att det driver marknads... Mm penetration och att man får lite draghjälp av varandra. Men i det här fallet så är det frågan, vem äger kunden? Mm. Är det eller är det distributören eller, vem är, eller är det, ja, är det leverantören av de här sakerna? Så vi får se. Jag tänker att Vi ska röra oss in på kontraktstillverkarna. På en av dem, AQ, är ju bland annat tillverkare av Rototilt, vissa delar där. Men vi ska inte prata AQ och vi ska inte prata Rototilt. Mer, utan jag tänker att ett annat bolag som vi såg tidigare, som är upp mycket idag, är Hansa. Det är ett bolag som du äger. Kontraktstillverkarna har haft det riktigt tufft senaste året. En del vinstvarningar. Dina tankar kring då Hansas rapport? Nej, men det, bara för att börja med så tycker jag att det är en väldigt bra rapport. Jag har följt under många år nu och Det är klart att det här är ett bolag som satsar framåt. Man har varit i en otroligt expansiv fas. Man har byggt ut både produktionssajter, kapacitet man har gjort förvärv, och så kommer den här konjunktursvagheten där större kunder drar ner volymprognoser och annat. Så ska man liksom anpassa sig till den här miljön. Och Inför den här rapporten så har det varit mycket skriverier om att det ska vinstvarnas hit eller dit. Och, eh, det var någon form av pessimism här liksom inför den här Q3. Och jag tror att Den här reaktionen är väl bara ett, ett kvitto på att positioneringen var helt fel. Eh, so, so, so. Jag förvaltar ju fonden tillsammans med mm. Erik Berglund på Landsbanken. och Vi ser att Q2 var botten i Hansa, ja. enligt vår analys och att det sekventiellt ska bli bättre. nu. Mm. Och Det tycker jag vi ändå har tydligt på pappret. här nu att eh, Organisk tillväxt, minus 4. Inte bra, absolut inte bra, men det var, kommer från ett bra 23. Samtidigt som hade minus 8 i, i, i Q2, eh, 22, samtidigt som eh, många... Branschkollegor har minus 20 mm. i organisk tillväxt i Q3. Bland annat Scanfil, Note, hela det här gänget. Så, så man håller ju uppe volymerna otroligt väl. Och Det är ju som en funktion av att man har byggt en väldigt diversifierad och genomtänkt kundportfölj. för Det är det som handlar i EMS i mångt och mycket att du ska ha konton som växeldrar. så Du skapar stabilitet på gruppen men underliggande så kan det vara självklart kunder som rampar upp och rampar ner. och Tittar vi i Hansa så finns det mycket fin exponering i det här bolaget. Tomra, Saab, den typen av marknad. Sandvik. Jag tänker vi ska kika på hur då har gått då i förhållande till då beställarna som jag kallar det för, ja. senaste året. och Här ser du ju att det har ju gått otroligt bra för det vänstra laget, som vi kan kalla det här för med beställarna, medan det höga ser ju inte så här jättetoppen ut senaste året. Nej, det har ju rullat över fullständigt. och det är ju som sagt Återhållsamma volymer samtidigt som det har haft den här kapacitetsutbyggnaden. Men, men det som är ändå fascinerande i den här kontraktstillverkar och EMS-debatten är att många bedömare och förstår sig på och har ju hävdat att i ja, nästa lågkonjunktur och när volymerna faller så kommer de här bolagen vara förlustbringande. Mm. Men det vi faktiskt ser nu, när volymerna är kraftigt ner det är att bolagen lyckas hålla uppe marginalen otroligt väl trots att det är press från storleverantörer och, och annat. Och det är, ju för att man har, det är en helt annan affär idag än vad det var för, för 20 år sedan. Mm. Eh, när storbolagen lägger ut eh, liksom kontrakt, eller kretskortsmontering det är det inget man kommer att ta in house igen, utan, utan det är snarare outsourcat mm. på riktigt. och det, är, det är snarare är Den volymen eh, är ute. Eh, och så har vi hela det här... Temat med regionalisering, också, att flytta tillbaka produktion. Mm. Eller kanske inte flytta tillbaka, men snarare, så att när du startar en ny produktlina i dag... du lägger den i Asien, utan du lägger in i Europa, local for local, som, som man pratar om. i branschen. Så så det är snarare så att ny tillväxten kommer i EMS-branschen eh, här i Europa. Så vi ser starkt positivt på den här trenden. och Det har ju varit en fantastisk tillväxtbransch här de senaste tre åren som är nu i en konjunktursvacka. Men i Hansas fall så har man inte förlorat några kunder, utan det är snarare en volymnedgång. Men om man nu tror att konjunkturen blir Bättre, vilket vi tror, in i nästa år, då har du ju dubbel uppsida. för Då har du ju både, både volymåtergång mm. samt som du har vunnit nya kontrakt också som du ska leverera på. Samtidigt som du har den här den kapaciteten som står tillgänglig. och redo för förfogande. Jag tänker att Vi ska kika på hur det kan se ut när det då är hög konjunktur i sektorn. istället. Om vi kollar på De senaste tre åren så har det gått betydligt mycket bättre för kontraktstillverkarna. så, att någonstans så kan man ju, behöver man ju vara lite mer långsiktig, då som du förespråkar, och se att det går ändå hyfsat bra för kontrakts när det väl liksom lyfter det även för industrin. Absolut. Och de är billiga. också. Mm. Jag menar har ökat försäljningen 19 per år. sedan starten. Mm. Det är ju fantastisk tillväxt. Och så har man en marginalresa kvar. Att göra som vi tror. Så, eh, att kunna köpa de här bolagen på, på låga multiplar på lågkonjunkturvinster mm. det, det, det är väldigt attraktivt. jag säga. Alltså, man får alltid bedöma risken mot möjligheterna mm. Här fanns det otroliga möjligheter i, under vad ska vi säga, sensommaren och under hösten här, när Aktierna var väldigt ned nedkörda, och det som var kanske var peak-pessimism. Men nu verkar det som att det är en mer stabil grund. Många i sektorn guidar ju för bättre tider också. Och det finns ju, De här bolagen lever i symbios med sina beställare också såklart. så att om man är väldigt negativ till de här spelarna då, då är det lite jobbigt med med ja, industribolag på, på P30 då, som, som jag också ska, om det här är kanariefågeln i gruvan. Så, så argumentet måste ju också hålla på något sätt mm. och jag tror att volymerna kommer komma tillbaka successivt och eh, att han säger om vi lyfter fram det, så har man gjort det här Orbit One-förvärvet också. Mm. Och det var ju ett bolag som hade lägre marginalprofil än själv, så det blir ju marginalutspädande på ja. kort sikt. Sen har man gjort en fantastisk eh, eh, resa än så länge med att bara försöka få, få ihop det för det är klart att man köper in i en avmattning och det blir alltid svårt att anpassa kostnader på kort sikt. Men mm. man har varit resolut och tagit ut kost och optimerat här så inför, inför nästa uppcykel. Så, så jag tror ändå att man har gjort rätt saker. Men, men, men det är mycket mer dramatik på börsen än vad det är, det är, vad är. Det, vad är precis. Ja. jag Vi brukar prata om det, att aktien är mycket mer volatil ja. än bolaget. Och det tycker jag har sett många exempel på, mm. särskilt i de mindre bolagen. Mm. Man kan slå... Man kanske, kommer 2 att vänta, ja. men aktien är 15 Så Det säger mer om marknaden ja. än om underliggande affärsverksamhet. På tal om marknaden, När det går dåligt då är det om cykliska bolagen eller eventuellt framåt så kanske man vänder sina blickar mot det icke-cykliska. Min kollega Gabriel Mellqvist pratade med Skagens investeringschef Alexandra Morris om ett, enligt henne, väldigt billigt svenskt defensivt bolag. Låt oss titta. De har ju sålt eh, en kinesisk ändel som haft som gör att bolaget blir för det första så blir det mindre volatilt framöver. Eh, och för det andra så eh, blir det en högre eh, avkastning framöver både på kapitalen och på, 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 på omsättningen. Framöver. Så vi tror faktiskt att eh, den rabatten kan faktiskt bli... Eh, att den ska prisas högre än historiskt. sett. I sista åren så har bolaget koncentrerat sig om eh, kvaliteten på bolaget och inte om växt. Nu har de kommit igenom den processen. Det är nu ett bolag som är gott rustat och har god performance god, eh, gode resultater. och resultat. Nu kan man då se eh, att man brukar kapitalen möjligen till eh, M&A, men också till högre utbyte eh, av aktier eh, framöver. Mm. Ja, Hela intervjun kan ni se på efn.se. Några tankar om SD, ja, men Vi gillar S&T. Den ligger i vår Nordenfond. Vi förvaltar den Nordiska småbolagsfonden. Men Lars Söderfjell och gänget förvaltar Nordenfonden. Och ST är en klar mm. favorit. där. Och Ett väldigt bra bolag, till väldigt mm. låg värdering. Ska jag säga. Mm. Det är ett defensivt spel till tio mm. gånger vinsten. Så det finns mycket att gilla i det bolaget. Det finns mycket att gilla. Ett annat eh, svenskt bolag som jag tycker det här, och resonemanget här påminner lite om är ju Lomis kommer rapport i. Dag. Man har haft lite liknande resonemang kring att bolaget borde värderas högre och att marginalerna ska upp. Men rapport idag, några tankar kring vad du ser i Lomis? Jag skulle säga att Det är hög kvalitet till väldigt rimlig prislapp. Mm. Vi äger ju Loomis också. Tycker mm. att... Ja, men man motbevisar ju verkligen skeptikerna. Liksom. Att man kommer in med 5,5 organisk tillväxt. Många har ju sagt att den här affären är strukturellt vikande och att det är i bästa fall liksom, kanske tillväxt som BNP, ja. och så kommer man in så här starkt. Så jag tycker att det är väldigt bra. Och att europeiska verksamheter nu kommer in lite under konsensus, men fortfarande väldigt bra år över år. Man pratar liksom, absolut, så Jag tycker att Loomis har mycket för sig, här. och kommer man vänder på det. också, den Inflationsmiljön vi har varit inne i nu, vad innebär det rätt konkret? Jo, mm. du måste kör vi runt mer stålar. Så det högre prislappar, så Per definition så driver det där volym. Mm. Eh, och det ser vi i Nordamerika, inte minst så, som är en fantastisk tillväxtmarknad. för dem så jag, jag tror att Loomis är ett, ett bra defensivt spel. Mm. Härifrån. Jag tänker att Vi ska kika på lite de här defensiva bolagen. Jag har en graf här både på Lomis, SCT och Orkler, som vi om tidigare. Det verkar ändå gå hyfsat bra för de defensiva bolagen på börsen. Nu är Lomis lite efter här. Men ja. varför är det, söker då investerarna liksom lite... Är det skydd, att man försöker hitta eventuella... Ja. Var lite mindre cykliskt exponerad när det verkar som att börjar gå dåligt. Jo, med lite parkeringsplatser letar mm. man ju alltid efter. Och det är högkvalitativa <laughs> sådana. Och mm. Det här kommer in, tickar i många boxar. Och sen så skulle jag vilja säga kanske i Essity och mm. Orkla, där är också kanske funktion av eller råpris mm. material har ju liksom rullat över. Mm. Och, så, så det, det finns en funktion av det också att eh, den där otroliga inflationen som vi såg eh, för något år sedan det har ju liksom ebbat ur och eh, gynnar ju de här eh, köparna istället, så, så det är en sån funktion Absolut. Mm. Avslutningsvis bara. varför tror du så himla få inhemska investerare som ligger i Lomis? Ni ligger där, men i övrigt så känns det väldigt tomt på den här fronten. Ja, man blir aldrig profet i sin egen hemort säger man ju, och <laughs> det är väl lite så vi, i Sverige är vi ett av de mest kontantlösa samhällena mm. i världen, så jag tror att det har man det som noteringsplats, mm. liksom. så det är svårt att uh, få, få överinvestera. Men mm. tittar man bara på fru cash och yield och uh, återköp som vi gillar verkligen uh, så, så är, uh, och otrolig kvalitet i verksamheten... så jag tror att Det är en tidsfråga. Uh, många jagar aktiekursen. så tack med att aktiekursen går upp så kanske intresset kommer. sannolikt. Otroligt mycket vi har hunnit avhandla idag och vad mycket vi har lärt oss. Stort tack, Kristoffer Anemark och, uh, och stort tack till er som tittar. Vi är tillbaka samma plats samma tid imorgon.